Gott om folk om. Välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt ranch avsnitt. Hallå Softis. Hej. Ser verkligen ut som du och jag här. Fast med röda näsor. Ja, det är lite kallt här. Jag tänkte... Man kan ju hugga träd! Jag tänkte säga det. Hugg inte ner för mycket träd här nu. För att de kommer aldrig komma tillbaka. Du kommer aldrig kunna plantera nya. Och alltså, det kan vara trevligt att ha dem. Vad ska jag göra med träden då? Ja, de gör man till plankor. Ja, vad ska jag göra med plankor? Ah, skit samma. Gott om folk. Och vi ska dra ut några kycklingar från det. Vi kom ju inte så långt sist gång. Vi kom ju så långt att vi köpte ett par kycklingar typ. Men de ska vara här borta. Måste jag köra dit då? Ja. Nej, det måste du inte bli jäkla springande. Vänta annars. Då, jag kommer inte ihåg om man startar. F va? Ja. Det står till höger annars. Ja. Får jag fulla truten med frukost fortfarande? Jajamän, det är bondelivet så att säga. Ranchlivet. Nu menar jag ju IRL. Va? Nu menar jag ju IRL. Ja, jag vet. Bondeliv, var fan är du någonstans då? Men se mig på kartan. Nej, jag har kartan. Vänta, du är... till höger. Ja. Där ja. Oj. Det där var ju mindre bra kan man tycka. Ja, men det är lugnt. Ja. Det löser sig. Ja. Där ja. Här inne vill du ha dem. Ja. For now. For now. Because reasons. Så, unknown. Vi plockar ut dem då. Mm. Jag gillar att man verkligen håller dem med en hand så här också. Ja, de är inte så tunga. Det behövs inte mer. Poor food och... Nej, vänta. Jag måste fixa mat. Det finns mat. Jajamän. Poor food on the ground. Åh nej. Ja. Det där var inte så bra. Det är inte... Softis, är du sjuk? Nej, jag är bara nyvård. Det är inte så här man pårar. Hur pårar man? Du sätter ut den, placerar den på golvet. Nej! Jo. Men vad fasiken är det här då? Easy peasy. Ja. Alltså, water här, tank så, found. Så här gör man ju inte framöver. Nej. Alltså längre fram i spelet. Man kan göra så här, men man gör inte så här. Är det här? Det där är en... Bucket of waterboard. Ja, det här är ju en tunna med vatten. Ja, aha, ska jag ta vatten från den? Nej. Om du håller i den. Ja. Så. Och sen scrollar du så du ser den där lilla pipen. En jävla pip där. Pip. Längst ner är det en pip. Det som jag har vid skredet. Skrevet. Jag ser ju inte hur du har den. Men ser du att det är en sån? Ja. Om du scrollar på den så att den snurrar. Hur scrollar jag då? Men... Jag kan inte scrolla. Jo, om du håller in högerklicken och scrolla. Ja, det är ju en annan sak. Ja, nu kan jag scrolla, ja. Ja, ser du den pipen då? Ja. Sätt den så pipen är alltså inte emot en vägg. Nej, det kunde jag nästan tänka mig. Det är pipsidan som räknas. Ja, så. Ja, jag ville bara berätta det. Så. Sen tar du hinken där. Men herregud, ja. Ser du? Ah, press to install. Fick 100 ja. Spänn för att sätta ner en hink. Jag är bra på det. Satt smal coop. Den här fylls på automatiskt då. Ja, jag ska bygga blueprint. Ja, de dricker ur den där. Ja, det här förstår inte jag. Nej. Att nu hällde du ut den enda maten du har här. Ja. Här inne. Ja. Och nu vill den att du ska bygga kycklingställe. Ja, det är dumt kan man tycka. Ja, för att då har du ju ingen mat så då kan du ändå inte flytta in dem dit. Nej, så då måste man köpa ny mat. Ja. Okej. Okay. Small coop blueprint build. Stå inte här inne. Så du inte stänga dörren. Okej, jag går ut. Det ser ut som du stod och läste på något. Jag gjorde det. Gjorde på, du? På lappen som ligger inne. Upp. Okej. Okay. Det stod något där. Men du, vi ska bygga någonting nu. Ja, kycklinghus. Ja, precis. Vart då? Vart du vill. Okej, hur får jag fram den då? Vänta då. Bild. Tab. Håll in tab. Ah, jag ser. Får du här, vänta nu. Premium chicken coop. Är det vi ska ha det? Nej. Nej, medium coop. Small coop. Ja. Wow. Expensive coop. Den som bara... För de andra kostar metall också. Ah, gott om folk om. Vill ni se mer Ranch Simulator här på kanalen med Softis, Svål, Fläsk, FFS? Glöm inte den där. Gott folk! Glöm inte lämna fet tumme upp. Du har glömt vad farmen heter. Nej, Fläsk Svår AB. Ranchen. Sorry, jag sa fel. Ja, vart ska vi ha den då? Vart du vill. Ja, då vill jag ha den här.
Nu då? Nu går man fram ja. Till den. Vänta. Nej, nu ska du göra set up sågen. Take Jerry Ken står det. Så att vi måste ju ha bensin. Vi måste ha bensin. Det står det här. Vi måste ha en såg menar jag. Ja, men det har vi. Jag har en såg här. Ja, så vi kan göra om de här stockarna till plankor. Jävla irriterande att jag inte kan... Vänta. Jaha, jag har ju inte handen. Jag måste ha handen. Ja. Måste ha handen. Så. Och så placera. Place. Kan man sätta den hur man vill, eller? Ja. Smack. Så. Den där flyttar man runt på. Ska vi se. Då ska vi ta det här trädet som jag högg ner här förut då. Ja, du ska ha bensin först. Jaha. Kan jag inte bara... Nej. Fan! Ursäkta. Bensin. Du skriker. Tyst. Nej, bensin. Inte ja, stopp. Ja. Jag har bensinen här. Ja. Så. Ah, så sätter man hela skiten där. Ja. Vänta, nu ska han få E. Ja. Woo! Och så fortsätter man bara så här då, eller? Japp. Yep. Easy peasy. Wow. Ja, den är inte snabb. Nej. Men. Den är långs... Oj. Nu stängde du av den, tror jag. Ja, det gjorde jag. Det är det enda sättet du kan göra planker på. Om du inte vill köpa plankor för pengar som du inte har. Så då borde man egentligen vara ett par spelare på ranch. Mm. Så att en kan bara stå och bygga plankor hela tiden. Alltså när man har fått upp mycket pengar då köper man plankor bara. Ja, det går det göra ja. Plankorna kostar 4 kronor styck. Men om du sågar ner träd själv och säljer dem så får du 2 kronor för dem. Ah, okej, okay. Så man kan sälja, man kan köpa, man kan tjäna pengar via att sälja skog. Ja. Man kan säkert få pengar genom att göra mycket i det här spelet. Ja då, men alltså just trä är ju det absolut sämsta sättet. Okej. Okay. Men det är ju typ det enda man kan göra i början. Alltså, jag måste bara säga en sak. Mm? Det här huset. Ja, don't worry about that hus. Det är ju ingen vacker syn. Nej. But don't worry okay. about that hus. Okay. You know? I know I do not know. Så. Du får hugga ner trä till. Vi börjar med trä. Mm. Jag kan hugga trä. Nej, jag kan hugga ett. Så, okay. Så behöver inte gå sönder någonting här. Vadå, vad gör du då? Ja, då. Kan man inte bara ta trä typ ifrån... Jag tar bilen och åker iväg lite och drar ner trä. Ja. Kan man inte bara liksom typ... Ta och använda material från huset. Nej, tyvärr. Nej. Hade det varit något? Det hade faktiskt varit något. Jag behöver trä nu. Ja. Jag kan inte, det går inte snabbt. Nej, inte ha sönder farmen. Nej. Det är exakt det du gör. Nej. Det är det som är så tråkigt med dig, som du, när du har sönder farmen. Jag har ju inte haft sönder farmen. Det var tillbaka och så är farmen trasig. Nej, det var en björk här. Som inte finns kvar. Som är borta nu. Ja, exakt. Det är ju precis det jag säger. Fast precis björken det. Tillhör inte farmen längre. Så jag åkte ju iväg här så att du inte skulle ha sönder farmen. Ja, det är bra. Det tycker jag är bra. Du tar väldigt lång tid på det. Den här eken här. Eller vad det nu är. Ja, den är fridlyst. Ja. Så ja, väldigt snabbt. Det här var ju jävla vilken dodge jag gjorde. Träffar jag inte alltså? Nej. Nu! Nej. Så, jag lägger av den här så länge. Mm. Så vi, kör vi bort den här. Så. Du får 2 plankor per logg. Jag tycker att det är jävla fattigt alltså. Ja, det finns en till. Det finns en till såg, en mycket dyrare. Ja. Som är dubbelt så snabb. Du, okej. Ja. Ja. Turn off. Så, fan vad gött. Nu blev jag med det här. Bam! First coop. We co-opar den här kan jag säga. Så, nu. Yay! Kan vi sätta i med hönsen här nu eller? Nej, det blir ingen mat. Eller vatten. Men? Vatten kan vi flytta på med maten när du hällt ut på golvet. Ja, men kan vi inte köpa nytt då? Jo. Jag har ju pengar, jag har ju, ska vi se. 12:39, eller vad klockan? Jag har 414 spänn. Ja, jag med. För vi har samma pengar. Ja, det har jag. Jag kan handla upp dem.
Såg du det där? Det där visste inte du om. Jo, det visste faktiskt. Det visste du inte alls det. Whip it, lär softies ett en glitch. Nej. Nej, okej. Okay. Tyvärr. Demolish house. This house is beyond repair. Let demolish it and start from fresh. Attic demolished. Second floor demolished. Och first floor. Men alltså, okej. Okay. Wow. Det är vi nu då? Du ska in och gå upp på övervåningen. Eller? Måste man göra det här i ordning? Måste man göra det våningsvis? Ja. Nej, men du driver med en dörr. Är det här en dörr? Det var det sjukaste att med. Det är oklart. I don't know! Det är en äggkorg här. Ja, det är du som har satt den här. Ja. Så. Osäker. Osäker. Jag kan stå här nere och titta när du, ja, gör men det. Vad fan är jag är på väg? 10 poäng. 10 poäng. Ja. Mm. Ja. Ah, det är en trappa här. Du är på väg längst upp. Jajamän, det är jag. Nu är jag här typ. För du kan inte ha sönder saker om det är en sak uppe på den. Men okej, okay, så nu ska vi se här. Om det hade varit någonting du hade byggt själv och du hade tagit sönder någonting som hade någonting uppe på sig, så hade båda gått sönder. Ah. Men i det där huset så kan man inte. Jag ser det på taket. Ja. Det är sjukt ändå. Kul. Det är sjukt ändå. Demolish det. Hej, men snälla. Jag tycker ändå det är ganska stabilt att man drar ett slag. Den är ju fruktansvärt stark. Alltså, kofoten är ju bra. Kofoten? Ah! Nej! Ramlade du ner? Jag ramlade ner. Ja, det gjorde du faktiskt. Det sög ju. Ja, kan inte du demolisha åt mig också? Jo, det kan du. Jo. Det ser jag ut där. Akta skorstenen nu. Jag ville bara dra ut på den lite. Jesus Christ, man. Ja. Ah. Nej! Ja. Jag har gjort det 3 gånger förut. Jaha, du menar så. Ja, men det går bra. Kom ner här nu. I sagur. Kom ner här nu, jag hjälper dig ner. Mig? Attic demolished. Ja. Du får inte hjälpa mig. Alltså, man måste seriöst ta inredningen först. Japp. Lampan också, du vet. Jajamän. Tapeterna måste vara. Ja, men det menar, fan vad dumt ändå. Ja. Ja, men ytterst, det är ju en simulator här liksom, så det är ju så verkligt troligt det bara går. Ja, så att tapeterna måste bort, men du slår ändå sönder hela väggen på ett slag. Jävlar, ja. det är bara kurrar i magen så verkligt troligt att det är. Återvinning på tapeterna, vet du. Ja, är det det dock? Nej. Det kan jag inte tänka. Nej. Bara en sån sak. Att Jag ska ju inte säga inte. Nej. Jag vet ju inte, men jag kan ju gissa. Åh nej, nu försvann. Nu gjorde jag sönder madrassen igen. Ja. Då blir det ingenting med det. Nej. Oh! Vi får dela tält. Ja. Det går att köpa en uppblåsbar madrass. Fast det går att dela tält, det har vi ju kommit överens om. Ja. Fast det går också att köpa en uppblåsbar. Men hur kommer det sig att jag får ta bort sakerna utanför här? Jaha, det är för att de sitter inte fast i någonting. Nej, precis. Ah. De tillhör inte ens huset, tror jag. Nej. Nu är ju frågan, hur dyrt kommer det vara att köpa nya saker till det här huset? Alltså, jag kommer ändå få bygga huset från scratch igen, kan jag tycka, eller hur? Ja, om du ska ha ett sånt här farmhouse så får du bygga det från scratch, ja. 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 Det känns... så, vad var frågan? Hur dyrt det kommer vara? För det lär ju kosta pengar. Det kan du se redan nu. Jaha. Ja, i boken. Den byggboken. In the book vi har Farmhouse Paradise Hotel. Ja, precis. Vi har PH2, PH6. PH står för farmhouse. Japp. Woodplank 64, concrete 365, metall 140. Den kändes... Vad sa du? 365? 365 concrete och 140, ja. Metall. 140 metall är 1500. 360 concrete är 3600. Ja, så mycket pengar har vi inte. Nej. Retro det farmhouse. Det är det största. Ja. Är det den du har, eller? Bland annat. Ja, du har flera alltså.
Ja. Very well. Men jag började med den billigaste. Ja. Bara för att få ett farmhouse. Ja. Det var egentligen helt onödigt. Faktiskt. Okay. För det finns egentligen ingenting där som inte går att ta på. Så egentligen behöver vi inte göra ett farmhouse, det är det du säger? Ja, det är exakt det jag säger. Ja. Då tycker jag vi skiter i det, eller? I retro farmhouse så finns det en grej som inte finns någon annanstans, och det är en skivspelare. Ah, kul! För det har man ju tid med. Fungerande. Ja, men som den bonde. Kan man ha när man står och stoppar korv på natten. Ah. Då kan man lyssna på skivor. Nu är min fråga, måste man stoppa korven på natten? Nej, men jag tycker att det är göttigast då. Ja, för du kan inte sova bort natten. Jo, men det är trevligare att jobba hela natten. Ja, ah, okej. Okay. Och sen går man upp så här precis innan solen går upp. Björkar kossorna och så. Fast du kan ju inte gärna gå upp om du inte har sovit någonting. Nej, jag kan ju. Om jag hade legat ner eller varit på nedervåningen så kan jag gå upp. Ja. Jag kan tycka att det är lite weird att man inte får återanvända något av det här dock. Det kan jag tycka är lite tråkigt överlag. Att du inte kan... Har du byggt någonting, då har du byggt det. Ja. Då är du körd. Jag menar, du kan ta bort det, men du får absolut noll tillbaka. Nej, men många survival-spel till exempel. Där får man ju tillbaks någonting ifall du gör sönder det. Ja, här får du inte någonting. Även om du inte får tillbaks allt, så får du i alla fall tillbaks en del typ. Ja, jag hade varit nöjd med en del. En planka eller så. Det finns ju lampor i det här spelet. Ja. Och de vill jag gärna ha precis överallt. Och de kostar metall. Ja. Som du måste köpa. Men jag vill gärna liksom prova. Ser det bra ut här? Ja, precis. Man, nej, det var inte bra. Nej, men då måste jag riva den och köpa ny metall. Ja, och det är ju inte billigt. Nej, det är det inte. Så, då är vi klara. Vi måste ta bort den där trappen först. Ja, det här kan vi springer snabbt. Golvet ska ju bort med. Jo, men innan vi kunde ta bort... Färdig! Wow, ett slag på golvet! Sådär, nu har du klarat alla missions. Åh, herregud. Driver du med mig? Är jag klar nu? Har jag varvat spelet? Japp, färdig. Nej. Jo. Är det sant? Mm. Gott folk! Jag har varvat Ranch Simulator. Bra jobbat! Det är så. Nu det blir, du kan göra vad du vill. Nej, nu har jag varvat spelet, så nu vill jag inte göra mer. Nu går vi på nästa spel. Ah, okej. Okay. Oj, nu tog jag bort den här. På tal om det, jag är lite sugen på att testa Walking Simulator. Nej, du är dum i huvudet. Ursäkta. Men vad fan? Det var ju skitsnyggt. Men varför står det här kvar? Måste man inte ta bort det också? Nej. Man kan ha det kvar bara som lite ambience om man vill. Ja, jag rev mitt av bara farten, men jag önskar att jag hade behållit det faktiskt. Jag rev min sån med vatten i. Vad heter det? Tunna? Brunn. Ja, men den var icke-fungerande. Jaha, okej. Okay. Så det gör men den här sophögen här då? Kan man ta bort den med? Sophögen kan du ta bort. För den vill man ju inte ha kvar. Den är ju inte ens kul att ha som ambient. Nej, det är den inte. Nej. Så nu har vi... Fria händer. 1100 spänn. Och kan vi flytta kycklingarna nu då? Ja, mat kostar 40 spänn. Ja, men då är vi ju fritt fram att flytta sakerna. Nu ångrar jag att jag satte den så långt bort, men det är ju en annan historia. Långt bort ifrån... Ja, från tältet. Eller? Från kycklingen. Kvittar. Du har två hönsar. Åh, jävlar! Men vänta! Vänta, kör upp den på den här! Det är nu jag säger hejdå. Hejdå! Nej. Det hade varit roligt om du hade flippat och flögit på berget där. Kan du inte öppna igen? Ja, vänta då. Flip car. Ja, nej, det får du inte göra. Du måste, nej, fel dörr. Kan du öppna inifrån? Stäng den igen. Vänta, kan du låsa in här? Så. Ja. Jag ska göra så här. Fäll ner lämmen. Jaha. Inte den. Så. Vi måste bara testa här. Så, stäng. Öppna. det finns fler grejer som har såna här luckor. Men här, hopp in. Hopp in, hopp ut. Ja, så. Okay. Vart? Ser du min waypoint? Till höger. Ser du den? Nej. 90 grader höger i alla fall.
däråt. Nej, det var för mycket. Det där är träd. Ja. Där. Vad händer här? Nej, vi kör. Vi ska till pinnen där fram till höger. Där är jag vita. Jag löser det. Ja, inga problem. Det är där du köper djurmat. Bland annat. Det här går bra, Så. Nej, vi ska in till höger här ska vi. Ja, man kan väl gå in på den andra. I know. Jag har faktiskt aldrig provat, jag ska göra det nu. Då går jag in och snackar lite med dem. Nej, vänta nu, vart ska jag? Här. Okej, okay, då ska vi köpa... Gå in här. Fan, kan vi inte köpa en gris istället? Nej, det får inte plats i den där lilla kopen. Jo. Får du plats en gris i den kopen? Va? Jaha, nej. Nej, bag of meat då, det köper jag. Så. Ja, jag trodde du menar på flake. Kan vi köpa bara halva meningen. Kan vi köpa en mer? Eller vad ska vi köpa mer? Alltså, vi kan köpa en gris. Nej, ska vi köpa ett par kycklingar till? Köp en tupp i så fall. För att då får du mer kycklingar av sig själv. Jag vill ha ägg. Ja, men ägg får du oavsett. Okej, okay. Men okej. Okay. Nu har jag... Okay. Men tupp så... Hur mycket mat måste jag köpa då? En påse räcker i 7 dagar till en höna. Wow. Då tar vi 2 påsar. Så. Check out. Så, färdig. Ja. Nu var det ju bara det här då, man skulle lägga på grejerna igen. Jajamän. Fan. Sen ska ju helst allt få plats också. Hold. Ja. Bam. Det var ju inte så mycket mer än så. Så. Let's go. Nu ska vi se. Hittar du hem nu? Ja, jag är rätt så säker på att vi hittar. Du, det står en bil där. En bil? Nej, det var en sten. Jaja, skit för fan. Kunde vart. Där. Ja, men det är förbannat jävla svårt att stå. Vad gör du? Jag hoppade ut. Det var inte meningen. Fel knapp. Nu är snart läggdags. Ja. Yeah. Fan, vad gött. Så in i helskotta. Alltså, jag älskar att sova nu för tiden. Det är aldrig gubbsovet så mycket som jag har gjort nu efter jag blev pappa. Det är ju jätteskönt. Ja, det är där är fläsksvål AB åt att ta. Ja. Det är ju... Vi ska vänster här. Jep. Nu. Oj. Finns handbroms. Det kan man använda om man vill svänga lite snabbare. De här små träden dock, de är ju lite i vägen. Du menar en sån? Ja. Nej, gud hjälp mig. Så, jag sticker och hämtar en annan kyckling. Gör det så ska jag bygga en liten matlåda. Sen måste ju sova, du vet. Vadå bygga en matlåda? Måste man ha en matlåda? Nej. Nej. Det är mer för det lulls. Ja, det var väldigt långt. Jag kan lika gärna ta och... Skulle kunna ta bilen nästa gång. Det hade du kunnat gjort, för du ska hämta vattentunnan och vattenhinker också. Ja, då tar vi bilen. Asch, man springer väl. Kan man inte bara placera den kycklingen och skita i den typ? Eller gittar den då, eller? Den gittar jag. Okej. Okay. Dålig stämning. Så det kan du glömma. Ja. Det här är ju... Jag vet inte om vi ska spela Walking Simulator. Det här är ju Walking Simulator, kan jag tycka. Alltså, ja, FPSen du hade dock. Ju kunnat ta i bilen. Den är ju skitbra. Ja, just nu är den inte så bra. Nej, min... Varför är den inte så bra? Ja, det kan du väl inte fråga mig om. Nu just nu så laggar det apa. För jag har ju liksom ingen aning om vad du håller på med. Så. Är det för att det är natt? Du vet att den går ut nu. Vad sa du? Du vet att den går ut nu, va? Ja, vad fan? Stäng! Lite kul, faktiskt. Nej. Jag har stängt in mig själv. Men kommer du ut? Ja. Ja. Då så. Varför var det så jävla dålig FPS när jag gick och höll i hönan? Var det bara då? Nej, nu är det dålig FPS igen. What the fuck, man? Ja, jag har 110. Okej, okay. Gott om folk. Jag tror vi avslutar där, för det kan hända okay. Till hela videon dålig FPS. Det vet inte jag. Gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp ifall ni vill se mer Ranch Simulator med Fläsksvål AB och company. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera så ni inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Hej då! Hej då!